Och så står vi här med Britta Johansson Norgren. Grattis. Tack så mycket. Berätta för oss, hur var det ute idag? Ja, men jag har haft fram till Oxberg tycker jag haft en väldigt bra resa. Det blev vi sprack upp ganska mycket i början, men sen kom vi till en stor klunga och då visste jag att jag hade Astrid med mig där, men det, när man är så stor klunga kändes det ändå som att vi går, det är lätt att gå ganska fort jämfört med dem bakom, så jag kände mig ganska trygg i det och bara ligga med där. Men sen försökte jag innan Eversberg tänka att jag måste komma långt fram i klungan och, för det kommer spricka upp. Och från Oxberg så känns det som bara varenda stavtag har varit åk så fort du kan och absolut inte släppt de ryggar jag har haft. Hur mycket trygghet är det att kunna göra sitt lopp till 100%? Ja, men alltså, i Vasaloppet är man aldrig trygg, för man vet ju aldrig när man väggar om man kommer göra det. Så det har, och som sagt, jag har varit otroligt trött ända från Oxberg tycker jag varenda meter. Men jag har haft jättebra skidor som har några gånger räddat mig och, så att jag har kunnat hänga med den klunga jag varit. Hur med tanke på vad som hände i fjol och sådär, nu vann du ditt första Vasalopp såklart. Kände du ändå när du var så pass trött ute i spåret att fan, nu vill jag verkligen hänga i här och klara det här? Ja, men det är precis det man känner, att ja, men släpp allt du kan, inte den ryggen du har förbi jag själv, så kommer de ju komma bakifrån jättesnabbt. Så det var ju bara hela tanken hela tiden, håll de ryggarna du har och då kommer det gå vägen. Din största konkurrent kanske då, Smutna, lyckas ju bryta efter Eversberg där ungefär. Har du uppfattat någonting vad som hände kring det? Nej, jag vet, ledarna sa sen att hon hade hoppat av, så. Men det är ju som inte, ja, visst det spelar ju roll för kuppen och sånt då, men det går inte att tänka på under loppet, utan det var ju vinna som bara körde bara. När kände du att det här går nog vägen till och med? Ja, egentligen inte det för den sista kilometern. Jag vet ju snabbt det kan vända i Vasaloppet. Man kommer olika klungor och det går ju också vägga som man knappt tar sig framåt. Nu har du vunnit din första Vasaloppsseger. Hur går du vidare nu den här säsongen? Ja, men nu är det 4 tävlingar kvar som är väldigt viktiga. Så det gäller liksom njuta, men samtidigt hålla fokus och göra allt så bra som möjligt för återhämtningens skull. Och det är bara 2 veckor så är vi på det igen i Birken. Stort grattis! Tack så mycket!